Är den inte vacker? Vad fan gör du Helma? Och titta här. Har du någonsin sett något så lyxigt? Jag heter Mette. Jag är 19 år. När jag var 13 blev jag nazist. Alla älskar mig. Här är störst risk för anfall. Eftersom de kan komma från båda hållen så ställer vi ut två här och två här. Så det är självklart att de kommer att attackera bakifrån. De jag tar hand om. Här. Störsrisk för anfall. Vi är som är sårbara. De får mest uppmärksamhet. De jag bråkar med. Jag får Mette som ska hålla tal istället. Klart jag ska hålla tal. De jag imponerar på. Men mest av allt, kollegorna i hemtjänsten. Eftersom jag gärna tar de gamlingar som ingen annan klarar av. Kolla här! Ser du vad de har gjort med mig? Kolla! Välkommen till verkligheten. Samling klockan 8. Första gången jag träffade Märta var hon rädd för nästan allt. För mannen som kommer med tidningarna. För fåglarna. För att halka på mattan. För män. Men mest av allt för att hemtjänsten ska förgifta henne. Gapa nu. Öppna munnen nu och gapa. Var kommer du ifrån? Bakom dörren mitt emot bor Elsie. Elsie är nästan 100 år. Elsie är elak mot nästan alla. Mot mannen som kommer med tidningarna. Mot barnen på lekplatsen. Mot hemtjänsten. Vet du vad det betyder? Allra elakast är hon mot Mr. V, som bor bakom fönstret mitt emot. Mr. V har skrivit på en bok i 20 år. När han kom till sista sidan fick han cancer. Därför är han mycket bitter. Och de som kan flyga, de som kan gå, och de som kan leva, men mest av allt för att han behöver hemtjänst trots att han bara är 49 år. Är du färdig? Ska vi torka kanske? Försvinn!
Ska vi ta det här lite snabbt? Mette, välkommen tillbaka från semestern. Hoppas att du har haft det bra. Jag förstår att vi har problem med dina vårdtagare. Lycka vi. Bra, då har vi bara en sak till. Harald Börjesson är tillbaka i vårt distrikt. Jag vill inte riktigt med att betala när det börjar bita. Har vi någon frivillig? Ja, hon har väl släkt. Jag tar det. Lön! Helvete! Fan, de jävla människor! Aj! Som hade så roligt. Är du säker på att du inte vill att jag ska hjälpa dig? Annars går jag nu. Det är för trevligt att träffas. Puss och kram. Som jag träffade idag. Berätta. Anders, vet du vad han sa? Han sa att jag var en smart tjej. Faktiskt. Du, tycker du verkligen att jag är ond? Nej. Vad fan är det dig nu då? Du är min lilla älskling som äter, det vet du ju. Han är inte bra för dig.
Får jag höra talet nu? Bröder och systrar. Saft eller vatten? Vatten eller saft? Juice eller saft? Saft eller juice? Juice eller vatten? Juice eller saft? Vatten eller vatten? Vatten eller juice? Saft eller vatten? Som du inte äter någonting, då kan du inte försvara dig. Då kan du bli nedslagen. Du kan bli överfallen. Du kan bli våldtagen. Och precis vem som helst. Hur är det med förståndet? Eller är det öronen det är fel på? Har cancer satt sig i hörseln också, eller? Hörseln sitter här på båda sidor. Och detta är tumör. Från den 1 oktober har den växt därifrån till dit. Och om den fortsätter i samma takt så kommer det att ta. Det kommer det att ta. Kommer det att dröja 2 år innan den har kommit hit ner. Men det behöver du inte bry dig om. För då är jag redan borta. Det var alltså bara en fråga. Ska du ha din gröt? Du är så ful, så ful, så ful. Men ska du hjälpa dig om jag kunde? Men jag är ledsen att säga det. Du kommer aldrig att träffa en karl så länge du lever. Det skulle vara en riktigt ful en. I så fall. Var snäll och gå. Jag mår illa av att titta på den när jag äter. Titta på denna. Hallå. Vad tror du finns på den? Ja? Det är partiklar. Från dig. Från ditt hår. Från din hud. Det är inte särskilt trevligt.
Normalt vill män ha kvinnor med några slags former. Och om någon någonsin tycker synd om dig, var snäll och lägg några kuddar på dina höfter. Så en stackars karl överlever. Och lägg något under tröjan så de inte tror att du är en 17-årig pojke. Finns det någon som tycker synd om en sån gammal, rynkig drake som dig då? Ja? Varför tror du jag ser ut som 70 när jag nästan är 100? Jag har alltid fått dem som jag velat ha. Och jag tänker hinna med så många som möjligt innan jag dör. Mm-hmm. Är det handlar om? Kvantitet. Vad menas med det? Får man kvalitet när det gäller män? Det hittade jag faktiskt i toaletten. Och köttet, det kommer från soporna. Alltså det tog. Du behöver tvätta ditt hår. Han ska inte komma undan. Jag har sett honom. Han är redan där. Pojken förstås! Är du dum eller inte? Jag ska ligga hos henne. För då kan han inte komma undan. Okej, okay. Jag anar det. Men om du släpper mig nu. Du släpper mig. Men det är bara om jag får tvätta ditt hår. Det är bara tills jag får poäng. Det är klart vi ställer upp. Thank you.
Kokta eller stekta? Vad är det där? Lamm har jag ju sagt. Med riktiga fibrer. Jag vill ha lammkött. Vad ska det vara? Kolla någonting nu. Jag har tvättat mig. Till och med lantorna. Så nu torkar jag mig. Jag hade bara en sida kvar. Sen hade jag varit färdig. Sen var det för sent. Ta väck dem där. Jag tror att jag kan gå där och vicka lite grann med höfterna. Om inte du gör något, då får du inte något. Efter du fyllt 40. Har du prövat analsex? Det är det bästa. Så lång tid har du kvar? Ett år. Och hur mycket har du kvar att skriva? En sida. Okej. Så det tar mer än ett år för dig att skriva en sida. Och hur länge har du hållit på? I 20 år. Då måste du alltså ha skrivit 20 hela sidor. Fet roman, mister.
Aldrig. Blir aldrig. Aldrig. Blir det. Don't. Kommer aldrig hem. Du får leka någon annanstans här. Det är ingen lekplats det här. Här finns bara döda. Och så jobbar här också. Här jobbar ingen. Så det spökar då? Det gäller mig. Thank you.
Du ska alltid förstöra. En hand. Jag känner igen dig. Tror jag inte. Vill du säga något märkligt? Inga blommor. Det tar 10 år. Blommar den en enda natt och sen så dör den. Han har åkt vänta så länge på sånt. Han har fått ta tid. Menar du verkligen att du väntat i 10 år? 24 nästan, fast med olika plantor. Att du orkar. Jag har tänkt på plantan. Jag väntar hela livet och sen dör. Fan vad sorgligt. Tycker inte jag. Vänta.
Hej. Gå. Ska jag ta och sitta upp? Så ska vi se. Jag drömde om dig natt. Gjorde du det? Ska jag känna mig rädd eller hedrad? Nej, vad är det? Vad flinar du åt? Titta här. Jag ska inte läsa. Ska vi duscha? Nej! Är det igen? Jag tycker att din son är en stor idiot som inte kommer hit och hälsa på. Men om du vill så kan jag se till att han kommer hit. Han kommer inte hit. Men när jag är död, då kan han inte komma undan. Då har han inget val. Ingenstans. Har du på att stirra på en planta hela natten? Sover du aldrig? Nej, inte mycket. Nej, inte jag heller. Du är lite knäpp, eller hur? Du tappade golvet av dina föräldrar. Jag har inga föräldrar. Nej, jag visste inte det. Så vem var det som hittade dig i skogen då?
Hur går det med det här talet? Får jag höra det här talet nu? Tror du inte jag vet vad du sysslar med? Det skämmas! Jag vill behålla henne! Jag vill att den ska vibrera lite mer. Det känns inte så mycket. Det är bara batterierna. Det stinker någonting här inne. Det är inte du, Elsie. De ska vara bra i sängen. Det är allt man behöver dem till. Vad är det som stinker? Det är bara en present. Kan vi lägga den under hans kudde? Mycket på gång. Hänt något roligt? Så du vet han har. Så gick väl på kyrkogården förstås. Har du mensar? Vad fan är det? Men skit i honom nu. Kommer den att vara lika stor som högra hjärnhalva? Det är på nätterna den växer. Om du inte har fattat det än. Ungman 70 plus söker en ung kvinna i samma ålder för promenader och samtal. Det låter väl inte så farligt. Jag tycker inte om att prata. Det är bara som bara skriver. Jag vill sova. Förlåt.
Ett. Varsågod. Ciao. Ska du bara sitta här? Har du någon annan förmiddag? Kan den höras? Jag tror att jag hatar min far. På riktigt. Varför det? Ja, han slog mig. De säger att man ska förlåta. Nej, tycker inte jag. Som babbel. Jag vet vad du sysslar med. Du ska vara jävligt tacksam att jag inte har berättat för någon. Vill du att jag ska göra det? Du bara stänger mig ute. Imorgon kväll 7. Jag har sagt att du kommer. Om jag betyder någonting för dig överhuvudtaget, ser du till att vara där. Kan inte jag få sova här natt? Nej. Men snälla, så jag kan sova på golvet. Nej.
Är det en man? Är han snygg? Akta dig för fåglarna. Inte fåglar, men. Har du haft sex? Du talade med en gammal kvinna. Inte så gammal. Men om jag hittar en snygging åt dig, då kan du väl ge honom en chans. Jag vill inte. Kan du trolla? Det ser ut som att du har förtrollat en stackars fågel. Så det ser ut som att den skulle bli levande. Vi testar. Lev. Fria en stackars själ. Men pröva det då. Du inte. Du brukar alltid prata. Varför säger du ingenting? Har det hänt något? Vi ska fixa detta. Och du ska hjälpa till. De hade blivit mina. Mina egna gamlingar. Och jag var deras. Harald och jag kastade nästan allt. För vi väntade tillsammans på besök från hans son. Mister lärde sig nya ord och var tvungen att förstå var de kom ifrån. Och så skrev han första raden på sista sidan. Elsie sökte kontakt. Ser du spiken där? Där skulle man hänga upp dig som en tavla så man får titta på dig. Bland männen som fanns i hennes liv. Och Mister ville faktiskt också vara med och leka. Tillsammans uppfann vi saker som kunde förändra världen. Och jag kunde inte hjälpa det. De hade blivit hela min värld.
nu ska vi öva. Välkommen till Mette State skola. Prata aldrig om pengar. Då tror de bara att de ska försörja oss. Är det inte det vi vill då? Det vill man inte att de ska fatta då. Nej, men så här. Varför vill de vara med oss då? För att vi har stora bröst. Ja. Det skulle vara det då. Kanske Elsa har rätt. Det handlar bara om sex. Det var ju det jag sa. Om du bara är dig själv. Han kommer att älska dig. Om han inte är intresserad så är det hans förlust. Du liknar Olga ikväll. Vem är Olga? Du är vacker. Skål. För ett långt liv med mycket sex och kärlek. Om jag gör så här. Då är han definitivt intresserad. Skål. Varsågod. Tja. Ett. Ett. Två. Hon måste ju komma hem någon gång. Thank you.
vänta. Vänta, sa jag. Så skyll dig själv. Jag kan inte komma hit med. Vad är du rädd? Världen kanske är lite mer komplicerad än en fucking jävla blomma. Nu har du fel på hörseln, människa. Ja, det har jag faktiskt. Det är synd för dig. Marta. Ah!
Jag hörde att du ska dö. Var på tiden. Hoppas att du inte tar illa upp. Jag menar, får ju ta tillfällen att fira. Förlåt. Vad fan är det här? Vad är det här? Har du tagit den också? Eller ska du ta dem med dig, hade du tänkt? Jag tror hon blir glad nu. Va? Jag har sparat dem så fint. Va? Fan, kan du inte bara dö någon gång? Kasta. Kasta, sa jag. Men kasta, sa jag! Kasta. Kasta. Jo, det gör jag! Han är för fan bara en gammal gubbe! Du vet inte vem han är. Du vet inte vem jag är. Det var jag som gjorde det. Gjorde vad då? Din arm! Din fucking jävla arm, det var jag! Så hade Harald äntligen hittat sin son och Märta sin Olga. Men livet gick vidare. För Elsie. För Mr. V. Och kanske
till och med för mig. Jag är författare. Du beter dig banne mig inte som om du var en. Till att börja med måste man skriva. Det gör inte du. Vill du se mig skriva? Mycket gärna. Sista sidan. Se. Hur svårt kan det vara? Sånt jävla jämrande. Nu ska du vara en snäll pojke och sitta still. Nu ska vi fixa ditt hår. Jag heter Mette. Jag är 20 år. Tills jag var 19 var jag nazist. Och boken... Den var lika gammal som jag, redan när den gavs ut. Det där kan ju ingen läsa. Tydligt, sa jag ju. Så hade Elsie äntligen hittat sin karl. Och Mr. V fick vara med på bröllopsfoto.